Hej vloggen! Nu sitter jag hemma hos mig. Klockan är 8 minuter över 11. Jag är trött. Vi har varit ute på stan. Eller bil. Jag tror jag har tittat. Jag är med min mail. Och Eller vin. vi har väl inte jättemycket att göra på byn. Jag tycker jag synd om Sanna på grund av en anledning som jag kommer inte att berätta. Hon skulle ha följt med, men på grund av anledningen så gjorde hon inte det. Nu fick min ett sms. Jag håller i hennes iPhone 4. Så att jag fick en på för annars ser det ut så här. Och det är inte så nice. Nej. Nej. Ja. Det var det sista jag skulle säga. Men vi gör väl mer inlägg imorgon. Godnatt!